Nu ska vi fortsätta med de som är våra nykomlingar och lite veteraner och lite specialpriser och sånt. Så är det. Mm. Och då börjar vi alltså med årets nykomling helt enkelt. Motiveringen den är: historiearbeten med ett tydligt syfte hittar man på denna underhållande blogg. Redovisningarna inbegriper både bildspel och digitala böcker och en tydlig koppling till skolarbetet. Vinnaren är bloggighistoria.se ifrån Engelska skolan i Uppsala! Engelska skolan har siktat på galan. Oj, oh boy, oh boy. Du gick rätt väl. Engelska skolan har siktat på galan. Oh boy. Här har vi alltså ett gäng som har hållit på med vikingatiden och framåt. Första frågan är då: vilket har varit den bästa tiden att jobba med? Medeltiden. Medeltiden, varför var det det? Det är roligt och intressant. Ja, det kan jag tänka mig. Vilken tid ser det ut som att Sebastian kommer ifrån? Jag vet inte. Det måste vara vikingatiden. Ja. Det var riktigt, alltså riktigt kraftkar. Kristina, vad har du för några frågor därifrån? Ni startar ju ganska sent med er webbplats. Och ändå har ni hunnit göra så jättemycket. Hur har det där arbetet gått till? Har det varit liksom så här, fröken har stått med piska? Eller är det så att ni är extremt historieintresserade? Nej, alltså ja, vi tycker väldigt mycket om att läsa om det här. Och det är väldigt intressant. Och så. Mm. Tycker du också det? Har det varit roligt att jobba med blogg? Ja. Mm. Vad är det som är roligt med det då? Det är roligt för man får visa upp det för massa olika människor på olika sätt. Har pappa lärt sig något av ert arbete? Nej, han har aldrig varit inne på den. Du gör så här, titta in där i den. Och nu ser du den kameran som är rakt fram där. Och så säger du till pappa att han ska gå in på bloggen när ögonen booms. Pappa, nu ska du titta på vår blogg. Annars så kommer han nämligen att titta på vår blogg. Om man inte gör det, vad händer då? Då får han smisk. Ja, då får han smisk, ja. Hör du det, pappa? In i bloggen. In på bloggen. In på bloggen. In på bloggen. Så ja. Då ger vi en stor applåd alltså till blogginghistoria.se. Bra jobbat. Tack så jättemycket, ni har gjort ett fantastiskt jobb. Bra jobbat. Bra jobbat, bra jobbat, bra jobbat, bra jobbat, bra jobbat. Då har vi ett specialpris, Kristina. Ja, vi på IS, eller på Internetstiftelsen i Sverige, vi har länge strävat efter att resurser ska bli mer och mer öppna. Och synnerligen när man bygger öppna resurser. Så i år valde juryn att tilldela ett specialpris till en webbplats för årets öppna resurs. Och den fick följande motivering. Ett ypperligt exempel på hur man skapar ett DIY-projekt på nätet. Upphovskvinnan doppar fötterna i vattnet och ger sig i kast att med hjälp av rörlig bild lära ut den svåra konsten att ta sig fram i diväteoxid. Ett stort grattis till våran vinnare som är hajasimning.se. Haja Simning alltså, inte på rullig. Och här kommer hennes handledare. Här kommer hennes äkta man, Mikael! Hej Mikael, stort grattis får jag väl säga. Vilket är ditt favoritsimsätt? Det måste nog vara hundsim. Kan vi inte få... Skulle du kunna bara ta 15 sekunder och dema det perfekta hundsimmet här, torr hundsimmet? Ja. Sådär. Måste det vara. Alltså. Han heter Mikael! Han kommer gå ner nu i böljan blå och bedriva lite enklare simskola här direkt efter friställningen. Ja, Mikael, vill du säga några välvalda ord? Ja. Ja, det är bra. Hallå. Eleven som har gjort det här, Elsa, hon sitter just nu på ett plan till Tyskland. Och de kanske har landat och ser det här. I så fall så grattis Elsa. Grattis Elsa! Viel Spaß in Deutschland! Och då jobbar vi oss vidare till årets veteran. Ja, årets veteran har vi också en prisklass som heter.
Och den går till en webbplats som har varit igång väldigt länge, som har använt webbstjärnan år efter år efter år och fortsatt att sträva vidare i arbetet med att publicera skolarbete på webben. Och följande motivering får dem. Bloggen är integrerad i skolvardagen och eleverna reflekterar över sitt lärande på ett naturligt sätt. Till glädje både för föräldrar och anhöriga. Och vinnaren, den är... Kom här. Vi... Är det? Mm. Är det, ja. Vi i mellanstadiet.se! Vi i mellanstadiet, tja-la-la-la-la! Vi i mellanstadiet, tja-la-la-la-la-la! Vi i mellanstadiet, tja-la-la-la-la! Här kommer de! Vi i mellanstadiet, tja... La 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 la. Stort grattis till detta härliga pris. Tack. Hur gammal är du? 10, snart 11. 10 ska fylla 11. Hur är det att vara årets veteran i 10 års ålder? Bra. Det är nog gott att bli årets veteran när man är 10 och ett halvt. Kristina, vad undrar du där borta med Ellen? Jag undrar över hur länge... Är det, ni var inte de som började bloggen. Ni har liksom ärvt den med er fröken. Eller förra veckan. Från, förra veckan. Ja. Vi har... Ni har använt... Fröken har använt den i en tidigare klass, eller hur? Visst är det så? Så att den har levt... Och hur kändes det att ta över någon annans webbplats? Har det varit fungerat bra? Ja. Mm. Vad skriver ni på bloggen då? Bland annat våra läxor, ibland blogginlägg, vad vi gör. Mm. Är det här ett arbete som ni kände att ni kom med? Eller var det så att fröken sa att jag har en blogg och nu har jag fått er som klass. Nu får ni komma här och gifta er med min blogg. Ja, lite vi och lite fröken. Ja, lite ni och lite fröken. Så ni sa ja när hon friade? Ja. Ha. Ha. Hur var det, fröken? Jo, men så var det. Vi har gemensamt kommit överens om att vi ska blogga. Mm. Härligt. Ola, har du några fler? Underbart. Jag är oerhört kul att liksom ärva här över generationerna. Också nöjd att de har blivit årets veteraner redan nu. Ett stort applåd alltså till viimellanstadiet.se! Grattis! Mellanstadiet, vi i mellanstadiet, vi i mellanstadiet. Tjock, tjock! Ja då!